CSM med algerna. Den här lagen som ligger bäst till, och då har vi vattnet från Sundsvall, Vilma Persson och Köping Klara Eriksson, Neptun Malena Paruldevin, Helsingborg Julia Stenholm, Jönköping Johan Andersson, Falun Julia Nordlund, och Södertälje ser vi Emma Sundstrand och Västerås Victoria Åberg. Och utav dessa så är det inte bara Sundsvall men Vilma Persson som går ut allra snabbast. Första 50 här på 29,93. Andra platsen i fältet är ringen av oss av Helsingborgs Julia Stenholm 30,75, och springa i loppet är Jönköping med Lova Andersson 30,77. Men då är det väl som så att det fortsatt är ytterbanan Persson ifrån Sundsvall som kommer att växta först. Tidigare så har ett personligt rekord på 1,92 inför de här SM-simningarna. Idag så närmar hon sig en tid runt minuten och snabbare än sin personliga simning av 1,02,28 här som bäst i hennes historia. Leder det gör hon för Jönköping, 1,03,66 på Lova Andersson och 3,08 Helsingborg där Julia Stenholm öppnade med 1,03,67. I vattnet nu då ser vi för ledande Sundsvall Elise Öberg, för andra placerade Jönköping Klara Thormalm och för placerade Helsingborg Sofie Hansson. Övrigt har vi för Norrköping Sara Wallberg, Neptun Milana Sally, för Falun Eriksvärd, Södertälje Erika Kristensen Bejstrand och för Västerås Lina Berggren. Ny ledare nu med då som att 50 meter på bröstinsträckan. Det är Sofie Hansson som öppnar starkast, 30,95. Då har vi Jönköping med Klara Thormalm, öppnar på 31,78. Och tredje placerade har vi Sundsvall i Lysöberg, hon öppnar på 33,65. En rejäl övertag av denna finalen. Här har vi på Sofie Hansson som kommer att växla till tredje sträckan, ett bröstsim där på 1,06,70. Då har vi Neptun en sträcka på 1,10,24 och tre växlar Jönköping en bröstsimsträcka på 1,10,58. Vi ska titta till vilka som har tagit över i vattnet, men innan dess har jag en finalplats, 50 meter ryggsim att fylla upp, och då får nästa fråga till Theodor Widerberg från simklubben Laxen. Okej, vi skulle vilja prata om Theo vill simma i kvällens final 50 meter ryggsim. Men tillbaka till det som händer här och nu, så har vi Helsingborg med Ronja Wikström kvar upp i täten, 28,11 på första 50. Bakom henne hittar vi Jönköping på andra platsen, Hanna Eriksson är det som simmar fjärilet där, 27,78. Och sen hade vi Neptun med Jacqueline Hippie, 28,44. Samt att vi ser för oss har Junivik jagar i kapp, hon är snabbast i fältet, 27,10 på den här inledande fjärilets 50. Avståndet är för stort upp till 2-3 loppet, och upp till ledaren Helsingborg så är det allra störst. Där nu växlar efter att Ronja Wikström simmar på 1,02,47 på sin sträcka. Och två växlar i Jönköping, ett fjärilsim på 1,48 och ett tre har vi Neptun som hade ett fjärilsim på 1,01,83. I vattnet nu då för ledande Helsingborg ser vi Matilda Weyler, för andra placerade Jönköping, Alma Thormalm. Tre loppet, Neptun med Emma Varga, fjärde placerade har vi Sotelje med Alida Randén. Och för övriga lag Västerås, Malin med Eklund, för Falun, Frida Lamhard. För Sundsvall, Gloria Musiken, för Norrköping, Sara Thunholm. Men det är jävligt.